Ja, vi tar finnes år ja, Julian Johansen fra Kjennle og Julian, hva er det som dysten da? Nej, vi börjar som det kärlet, men så kommer vi till späckligt dysten efter och kommer fram om och har tämmer allt då. Så börjar vi att bränna för ett land. Vi spelar och fram till 100% chans nästan kvar för. Så vi bränner bara för ett land. Det är väl akkurat problem att landet gör nästan. Men för att konstruera att det sista skott ska skjutas? Nej, det borde inte vara det. Vi är klara till sånt dyst. Vi har snackat om att vi skulle skåra till honom. Och hur vi skulle skåra. Jag alltid bara alltså jag vet inte vad det är. Kanske man blir mål mot ändan här. Konstruktionen switcher. Ankra Asgården vill vara via att det var en ordentlig bottenuppgör, är så samtidigt? Ja, nej, jag hade inte kunnat säga för handboll. Det är nästan som spelar topptest och hinner spela bottenst så blir det alltid till. Här är jag inte bättre. Nu hinner man bara en gång. Det är det, ja. Hade vi vunnit det så var vi vidare. Vi är ändå minne. Det gör du så inte. Så vi måste bara finna nästa dust. Ja, du nämner nästa dust till SUF skala. Är det samma upplägg som Hesen? Ja, det är det. Akkurat upplägg i Argentina. Vi får inte alla spelare alla kvar. Vad är det där vi skulle börja Sverige och kämpa för det. Det gör det sen där, men det kommer inte så långt vet du. Vi måste ha sen mer polera alla spel. Vi klarar hålla dem ner 2 månader där och ta vi ska själva en ära över ordentligt gott oss. Så ska vi bara skåra till 3 år. Det gör vi inte. Julian, tack för att gå ett nu fram här. Det var det.